Jättebra. Jättebra. Ja, då går vi fram till sista ronden, bildtävlingen. Och då måste jag säga att det är såklart Stefans lag och Pernilla Wahlgren och Peter Jöback. Vilken bra vilken stämning han har fått upp. Jättemysigt. Vad här liksom att man ska bara ta stämningen och liksom stoppa ner den på så bara. Och bara tar man upp den igen när man kommer hem. När det är dålig stämning. Jättebra. Ja, vad vet ni för bild med för låt med hjälp av de här bilderna? Ja. Jag vet inte nu. Mamma, kör du. Då skulle vi vilja ha nummer ett och nummer tre. Ja, varsågoda. Kom igen, Pernilla. Lille katt, lille katt, lille söt. Vet du att det är mörkt om natten? Hur tänkte ni där? Jo, vi tänkte att i London så går ju musikalen Cats, katten, katten. Och sen på cirkus, då tänkte vi att det fanns massa djur och de kan vara jättesmå. Jättesmå, jättegulliga. Och då liten lille katt. Okej. Okay. Ja, det kan vi inte godkänna. Va? Nej, jag skojar bara med det. Oop, det ta upp, godkänna. Skojar bara, självklart, vi har ju aldrig inte godkänt någonting här. Så ska det låta i 11 säsonger. Kommer du på något mer? Jag kan inget mer. Nej, vi kan inget mer. Ingen till klocka. Björn och Benny, Peter Jöback. Ja, det kan jag. Ja, jag tar nummer bild 2 och bild nummer 4. Ja, bra. Varsågod. Han kom med mig när jag drog bort den våren. Som en hund följde han mig tätt i jag var glad åt hans sällskap när jag sökte guldets land. Och Kristina, guldet blir till sand. Kristina, guldet blir till sand. Bra! Jättebra, jättebra. Jättebra, gå och sätt dig. Jättebra. Oj. Man skulle nästan kunna tro att det var ett par. Nej, det går inte. Du är bög. Så ni har bara... Jag bara skojar hela tiden, tar det på volley. Vad bra ni är. Jättebra. Vilken ställa applåd. Tack så jättemycket. Stefans lag vann. Grattis Peter och Pernilla. Ja, tack så mycket för i kväll och afton. Och missa nu inte nästa vecka. För då så kommer Claes Malmberg tillbaka. Som vanligt. Och en helt okänd musikalartist. Och glöm inte sången. Det är det som man vill ha. För då är man aldrig ensam. Det kan man säga det när jag skojar. Bara kom på det. Tack för kväll. Vad kul. Ja, bra. Samt i livet som mycket falskhet.